Kom igen, Söndagsgruppen. Kom igen. Fantastiskt resultat. Härligt, strålande, jättebra. Nu är det dags, nu ska vi få se T5-erna och nu ska de köra från en musikal som heter Cats. Vi kommer även följas upp med en extra liten katt och det kommer vara ett singelnummer av Moa efteråt också. Musikalen Cats är den som hade premiär 1981 i London. Och den bygger på en historia av T.S. Eliot och det handlar om katter, där om namnet. Och nu är vi redo tjejer, vi kör. Lycka till! Yeah!
Moa som körde och sen hade vi T5-erna. Nu borde vi kunna få höga resultat. Nu kör vi! Lack, lack, klappa på! Kom igen! Kom igen! Oj, oj, upp i topp igen. Härligt framförande. Vi bara gratulerar åkarna. Och vi ska få mer, vi ska få mer. Vi ska få se nummer från Greece. Den här gången kommer nummer två framträdande här också. Det kommer vara T2-erna, Hilda och Danny. Och vi kommer få se T3 och T4 köra nummer därifrån. Greece är en musikal som är från 1971. Och den har gjort film och musikal. Och det handlar om den här Danny och det är Sandy. Och vi kommer att se delar av den storyn här på listan. Vad säger ni? Är ni redo? Ska vi köra? Då kör vi. Lycka till!